Då ska vi se, vikten av en viss sorts paket syltsocker är normalfördelat med en medelvikt på 1000 gram. Så här har vi alltså då 1000 gram. Och så är det standardavvikelsen 10 gram. Peter köper då, Peter köper då ett sådant paket syltsocker. Antalet paketer som Peter köper väger X gram. Vilket eller vilka av alternativen A till F nedan är korrekt. Så här har vi då vikten minus en standardavvikelse. Så där har vi 990 gram. Och där har vi 980 gram. Där har vi då 1010. Och där 1020 gram. Okej. Okay. Och så sen tittar vi på sannolikheten. Det är 84 sannolikhet att... Och då får vi titta då. 84 var har vi det? Jo, ett normalfördelat material. Där har jag 50 sannolikhet att det hamnar på den under halvan här och 50 att den hamnar på den övre halvan. Och då kan jag ju snabbt se att den här delen som då är 50 plus det här som är 34,1 ger just 84 procents sannolikhet. Så jag kan undersöka det här då. Det där området. Och se om det finns som ett svarsalternativ. Alltså att Paketet väger då mindre än 1010 gram. Och Då ska vi titta här då. Mindre eller lika med 1010 gram. Där har vi det. Så det där svarsalternativet kan vara det korrekta. Men det finns faktiskt ytterligare ett svarsalternativ. Och det är istället för att ta med det här området så tar jag inte med det här området på den nedre halvan. Så jag kan också ha den här det här som ett svarsalternativ. Det där. Ska vi ta och sträcka det åt andra hållet här. så där Alltså att Peders paket väger minst 990 gram. Och då har vi svarsalternativ C. Så det korrekta svaret är antingen B eller C. Så... De korrekta alternativen här så skriver jag B eller C eller B och C. C. Sådär.